Nu ska vi prata om sällskapsspel. Finns det något skönare än när man börjar spela spel och man är på en ganska stel middag? Då lättar stämningen upp, tycker jag. Någon som vet mycket om det är Harald Liljekvist som sitter här i soffan och är välkommen. Och du är spelutvecklare. Ja, det är jag. Mm. Så här ser ditt senaste utspel ut, Harald, ditt senaste spel. Mm. Det heter Svenskar och Nysvenskar lanseras nu här i veckan. Ja, där har vi det. Mm. Vi roade oss lite på redaktionen igår och spelade det här spelet. Mm. Några av oss tyckte faktiskt att det var lite vinklat ändå. Ja, vadå? Ja, man ska ju ta kort så här, då kan jag visa vad det står på ett. Om du har blont hår, flytta fram 3 steg och om det är mörkt, stå över ett kast. Det kanske känns lite... Ja, det kan kännas lite otydligt. Mm. Det kan jag hålla med om, för att även svenskar kan ju ha mörkt hår. Så... Mm. Här har vi ett annat kort. Har du använt orden abo, para eller chollen? Gå direkt i fängelse utan att passera gå. Ja, där ska vi ta med ordet naknemo också. Mm. Helst. Harald, jag har läst igenom alla de här korten. Och jag kan säga att det här är ju ett rent rasistiskt spel som du har tagit fram här och utvecklat. Nej, jag tycker att även det finns möjligheter för även nysvenskar här. Du har lärt dig fylla i en socialbidragsansökan korrekt. Slå ett extra slag med tärningen. Mm, men, det gynnar ju... Jo, det är möjligt. Men sen så fanns ju den här... Är båda dina föräldrar svenska, gå direkt i mål. Mm. Mm. Eller får inte tala om den här. Har du en bönematta, flytta tillbaka dit du kom ifrån. Mm. Harald, det vi undrar här kanske på redaktionen, det är vem kommer att köpa det här spelet överhuvudtaget, tror du? Är det? Ja, som möjligt hoppas jag ju, så att min dröm är att kunna försörja mig på det här och kunna sluta jobba på Migrationsverket. Mm. Mm. Vi går vidare där. Vad händer mer i morgonsoffan här morgon? Mm. En hel del, tror jag.